Husaby vid foten av Kinnekulle är en historisk plats och har varit en sevärdhet sedan hundratals år. Det var här som Olof Skötkonung efter sitt dop i början av 1000-talet skänkte mark till det som kom att bli Sveriges första biskopssäte. Det välbevarade västtornet till Husaby kyrka är än idag med sina dryga 37 meter ett landmärke som syns vida kring. Tornet är troligen den äldsta ännu bevarade stenbyggnaden i Västergötland och säkert också en av de äldsta i landet. Tornet byggdes minst 50 år före stenkyrkan. På platsen fanns innan en stor stavkyrka som man skulle kunna kalla Sveriges första domkyrka. Bygga i sten var en nyhet i Norden på den tiden och kanske kom byggmästaren från Tyskland. Tornet stod klart kring år 1100. Var det biskopen eller rent av kung Inge som var byggherre? I vilket fall var det en man som ville markera sin makt? Nu så ska vi gå upp i Husaby kyrktorn och se vad tornet kan berätta för oss. Och det här är ju en plats där det har samlats väldigt många saker genom århundradena. Sånt som kunde vara bra att ha och sånt som har blivit omodernt. Och allting har sin egen berättelse att förmedla. Så nu tar vi och ber oss upp för den här trappan som snart är 1000 år gammal. Det här är en väldigt intressant stubbe. Det här är botten på en ekstolpe som man hittade när man restaurerade kyrkan 1900-1902. Den här låg långt ner under golvet i ena hörnet av långhuset. Nere i vattnet, nästan vid berggrunden. Och det här är ju vad man tror är kanske enda överlevande biten av den stavkyrka som fanns på platsen innan man byggde stenkyrkan. Och det var ju den stavkyrka då som stod invid det här tornet från början. Här sitter jag vid två stycken stenhällar med ristningar. Och det här är rester av gravkistor som har funnits på kyrkogården. På 1000-talet, alltså vikingatid. Det är något man brukar kalla för Eskilstuna-kistor. Och det var ju ett sätt för den tidens elit att begrava sina döda. Och här uppe på den tredje våningen i tornet så finns det en lite märklig bågliknande öppning här i östmuren. Och antagligen så har det här nog inte varit någon genomgående öppning, så det har inte varit något fönster eller så. Och det finns inga tecken på att det här skulle ha murats igen i något senare tillfälle. Medan man satt in en lucka här in till vinden. Jag tror ju att det här är någon form av rest av en slags privatkapell. Om det nu var för biskopen eller någon lokal storman, det vet vi kanske inte exakt. Men det här var ju kanske någon som en slags altarnisch. Här ser man ju hur vi har det ursprungliga tornet här. Och så har vi gaveln på kyrkan som är murad i senare tid då. Och här så möter det ju helt stumt. Och vi ser ju här väldigt tydligt att tornet fanns här innan man bygger till kyrkan i sten. Och en annan spännande sak här är ju att här ser vi att stenen är eldskadad. Den är bränd på ytan, det är till och med sotigt. Och det hänger ihop med att danskarna kom hit under Nordiska sjuårskriget 1566 och tände eld på kyrkan. Här framför oss så har vi Husaby sockens straffstock. Ett minne av forna tiders kontrollsamhälle. Det var så att varje församling skulle ha en sån här till sin kyrka. Det blev bestämt i 1687 års kyrkolag. Som vi var väldigt inspirerade av gamla Moseboken. Och en viktig dag för Kinnekulle-turismen, det var 15 juli år 1900. När Husaby fick storfrämmat av kung Oscar II. Det var i samband med att han invigde Göteborgs Västergötlands järnvägar. Då kom han in på gudstjänst, drack i källan. Och till minne, eller för hedra kungen, så hade man satt upp en äreport
med hans monogram som ju fortfarande står kvar här idag uppe i tornet lite bortglömt. Nu så är vi uppe på den fjärde våningen. Kanske det absolut vackraste rummet i hela kyrkan. Med fönster i alla väderstreck. Och vid utsikt över hela landskapet. Här har vi den stora södra kyrkporten. En stor träport beslagen med järn, medeltida, som har plockats upp hit när man restaurerade kyrkan i början på 1900-talet. Och den har ju en hel del spännande detaljer. Dörringen är ju väldigt fin med drakhuvuden som biter in mot där ringen sitter fast. Kanske ett sätt att så att säga skydda kyrkan mot ont. Och ont har ju kyrkan fått utstå uppenbarligen. Vi ser i den här porten kulhål från när danskarna var här 1566. Där har vi ett till. Och här nere. Då befolkningen antagligen tog skydd in i kyrkan. Det här var bara några av de historier som det snart tusenåriga kyrktornet i Husaby har att säga oss idag.